the fuck, vilka retard. Att du blir snipad där, det är ju... Det är ju... Jag taggar båda. Såg du vad grejs tweetar? Ja, där har vi riktigt jävel. Sure. Vem pratar du med? Ja bror, vänta, det är mitt i en fight här. Ska bara knulla dem. What the fuck, vad fan är det? Gå den här sidan. De mördar den här landet. Det fan inga shotgunskott, vad fan gör man då? Finns det Stockholm i server? Finns det server i Stockholm tror jag? Nej, det tror jag inte. Ska vi pusha dem? Ska vi pusha dem? Det var ju på mig. Shit on, motherfucker. Det här är free cash. Är ni 100? Dör. Asså. Nej. Ta den. Rör den till. Asså nej. Det är ju ska köra en VN. Vad sa du? Nej, inte jag heller. Vi testar kreat. För det är så lag. Shit, the motherfucker. Yo, you are the beast. Yo, it's me. Kom hit. Jag får ages i varje game, varför gör du det? Jag har 27 ping, Matt.
Jag med. Har pingen fixat sig nu? Nej, det är inte skit. Jaha. Om man lär sig hur det är, så är det fett kul. Ja, ah, det är sant, bre. Men jag orkar inte lära mig nya ställen, det är det. Upp och loot, bre. Säg walla, bror. Den här båten ser fan bang ut. Vad fan är det? What the fuck? Walla, det var inte så svårt. Det var inte det. Kanske dags då. Nej bro, jag måste fan grinda det när kommer på nu alltså. Nej, vad fan, alla ligger före mig i points. Nej, för mig är det fan easy som in i helvete. Jag möter ju fan bara retards. What? Han kan köpa en tystlott. Eller så bara köpa ett PS4. Så sist har han ju redan. Eller en controller. Han är som fucking controller Lotto Skurima. Ah! Okej, jag kontrollerar skrymma. Noll ping. Noll ping. Noll. Vilken noll? Du fick min väg först. Jag kallar sig 20. Ja. Jag har 25. Vad sa du? Noll ping. Vi ska double key. Lovar du? Ja, kolla. Så gör du CMG-ton. De här spelarna får nu känna sig som bäst i världen. De är så fucking dåliga. Säg walla, bro. Walla. Alltså, nej. Nej, mitt aim. Mitt aim, mitt aim. Hybrid-spelare. Nej, skit i det. Tjena Fortnite proffset. Vem bäst, jag eller Subo? Martin. Ja, ah, tänkte väl. Dio. Ja, det är Dio. Mischa. Självklart, självklart. Har du tagit bort traps på riktigt alltså? Fan vad chill ändå alltså. Alltså, du gör inte CMG-lökarna. Jag är så fucking dålig på traps, så för mig är det bara bra. Dio, det är inte så lökigt eller? Vad fick du för pump? Jag tycker det är 100. Så här är den, jag har 30 ping. Jag har också 30 ping. 27 har jag, 26. 28 kanske.
Josef. Du är inte så lucky. Du tänker nu, allt du tänker hila. Haha. En battle. Yes, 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 yes. Jag har bättre aim. Vem har bättre aim? Vad är confirmat? Jag. Vem har bättre aim? Du eller jag, du Martin? Du. Såklart, såklart. Du är kung, jag vet mannen, jag vet. Du behöver inte säga saker jag redan vet. Noll ping! Noll ping! You are absolutely spot on. Du ska bara döda lite noobs. Visste du att... Visste du att Dio hade noll ping? När då? Eller du menar nu? Ja, det visste jag. Vad har du för aim, Dio? Du ser MGS lakan. Yes. Han där kan ju fan dra tröpa ett trisslott än. Den där insisen, ja bro, 100%. Vad kallar vi det där för? Nej. Min dator kanske. Michigan, du vet det bro. Jo. Min dator krossar. Ditt spel är det. Ja, allting. Vad fan satt du och kliar mig? Jävla idiot. Ja, det kan vi fan. Bara grinda. Jag är på. Är det på också så nu så kör vi? Nej, inte nu. Inte än. Vi för fan håller på att kötta sånt här nu. Men just det, vi kan köra offstream, det är fan sant. Jag är så fucking bra. Ja, den är... Det är så jävla uppe med den här vingen. Vad sa Martin, bror? Jaha. Varför är den här? Solo? Det är fan... Det är fan lika bra så. Jag har ändå 3 på ett ändå. Jag
Det här gamen ska ut på YouTube lika bra va? Slösa lite content. Man är ju content creator vet du. Speak, du har cash från varje sysselgap. Denna säsong är gjort för dig. Ja det är sant bror. Är det spikat det ju? Det är ju fan bra. Ja det är sant. Fan vad du så fucking bra ping. Det är som att fuska. Jag ligger på 50 i game. Jävlar vilken loot det här är. Holy shit. Fan det bästa jag sett i mitt liv. Alltså man får alltid så fucking bra loot. Ja. Och det är det som är så fucking roligt. Ja, den är rätt sjuk. Ska det här gamet ut på YouTube? Det ska det. Det är lika bra va? Jag har ju fan inte lagt ut på skit länge. Och det här är ändå ett bra game. 15 frallor liksom, det är ändå trevligt ändå som denna. Let's go baby! Tjena YouTube, hur är läget min bror? Det är bara att droppa en like och droppa en sub och göra vad fan du vill. Du vet hur vi rullar va? Tjena kingen, tjena kingen. Jalla jalla här baby gussar villan. Det vet du.